Hej, välkommen till Minecraft. I förra avsnittet så branchminade vi lite och så fick vi lite diamonds och det var typ det vi gjorde. Idag så märkte jag att när jag gick in att jag hade tydligen dött på något konstigt vis, så jag har ingenting kvar. Ja, jag vet inte riktigt varför, men jag tänker att jag ska nog kolla på min gamla video, eller min förra video. Och se vad jag hade för grejer och ta det i creative, för det här är jättekonstigt. Jag bara kom in på världen och så hade jag dött helt plötsligt. Så det var ju lite weird. Och jag hade inte kört på världen heller, utan jag bara gick in nu när jag skulle spela in och så försvann allt typ. Så jag tänker väl att jag gör så att jag kollar på min video och så, oh shit, en creeper. Och så lägger jag till i creative, så vi syns snart. Okej, så nu har jag gjort det. Ja, alltså ni ser ju att all sån här durability har ju resetats då, men alltså det är inte så mycket jag kan göra åt det egentligen. Ja, det är bara om jag ska hitta var jag dog, men det är ganska svårt. Och grejen är att jag fattar inte hur jag dog heller, för jag menar, jag var ju här när jag avslutade. Så, superkonstigt, men nu har vi tillbaka allt i alla fall. Vi får inte längre achievements. Lite surt. Men ja, spelet gjorde det här mot oss. Och det är inte så mycket vi kan åt egentligen. Så det är väl bara att ta det. Helt enkelt. Men ja, nu har vi tillbaka allt i alla fall. Så det är väl en positiv grej. Jag menar, alltså. Kanske lite fusk att ta tillbaka. Men alltså, jag menar, jag. Jag fattar inte riktigt hur jag dog. Det är det. Det är det som är riktigt konstigt egentligen. För jag menar, jag var inte inne liksom. Det är om typ spelet spelas automatiskt eller något sånt där, men det vore ju ganska konstigt egentligen. Det här är konstigt. Men vad ska vi göra nu då? Jag tycker vi. Jag vet inte, vi kan ju farma lite här för, eller liksom. Ta upp det här. Vi har ganska mycket vete nu. Yes, men vad kan vi göra idag? Vi kan. Jag tänker att jag vill nog hitta något. Alltså jag vill utforska lite typ. Men först måste jag bara se vad jag har för koordinater. Nu ska vi se. Minus 60. Okej. Okay. Så minus 60, 60 och typ. Eller. Vänta. Minus 50, 100. Okej. Okay. Det lär jag minnas. Jag tänker att jag vill nog hitta någon grotta eller något. Men vi får se om det finns någon sån. Någonstans. Nu är det natt i och för sig. Det kanske inte är så smart att vara ute nu. Vi går tillbaka och sover först. Tycker jag. Eller vi kanske bara. Alltså vi är inte riktigt klara än i och för sig med. Med den här borta. Och jag tycker vi är så här. Vi tar en hink. Och så tar lite vatten. För då kan vi. Få ett vattenfall upp hit. Och det kan vara bra, men först ska vi sova. Det gör vi. All right. Nu vet jag inte riktigt hur länge jag har kört för min timer, eller min så här inspelningsgrej, vad gör jag nu? Min inspelnings timer, eller vad man ska säga, den börjar för typ 20 minuter sen, så ja. Men nu ska vi se. Vi gör så här då, vi gör en väg. Eller vi har en sån egentligen. Ja. Och så följer vi med ner. Ui, det gick segt. Så. oj, nu ska vi se. Nu vill jag nog. Vi har ingen sten på oss. Skit också. Oh, jag kom på en grej. Jag borde nog gå upp igen. Vänta, jag har redan. Det är ganska dumt att komma på nu det här. Jag har redan gjort en väg upp. Ja. Jag kom på att jag borde nog lämna av mig lite grejer. För jag har väldigt mycket diamanter på mig och sånt. Som jag helst inte vill förlora. Så jag tänker att vi går och lämnar av det. Men sen sa jag i förra avsnittet typ att jag inte hade så mycket järn. Och det är fel. För jag trodde ju att jag hade allt mitt järn här. Och här har jag ingenting. Men så är det inte faktiskt. Jag har mer järn på ett ställe. Men nu lägger vi av vår redstone. Okej, vi kan lägga lapis lazuli här med. Typ där.
Yes. Det här kan vi, alltså egentligen vi kan göra till block. Så att det tar mindre plats. Så. Fel. Där har vi det. Okej. Så. Då ska vi se. Yes. Nu går vi tillbaks upp hit. För jag har all min järn här i. Det hade jag glömt. Och jag tänker att vi tar bort den här kistan. För jag vill ha allt där nere i förrådet. Däremot så har vi lite mer här tror jag. Ja. Som vi har smält. Men yes, just det. Jag skulle lämna av mig. Jag vill lämna av mig typ ett sånt här. Som jag inte behöver riktigt. Guld kan vi ta med förresten. Den här kan vi ta med. Hade jag någon armor? Nu har jag glömt det om jag hade någon armor. I så fall glömde jag att ta det från Creative. Det hade jag, men vi den med smällen får vi ta. Nu ska vi se. Okej, vi kan ju göra lite så här. Så lämnar vi över den här. Typ den här. Ja, lite så här. Yes. Mat kan vi ha precis. Okej. Sätter vi på oss den här bara för att. Mm-hmm. Då ska vi se. Då går vi ner igen. Och jag tänker att jag tar nog bort det här vattnet förresten. För det var lite dumt. Kommer jag på nu. Och nu är jag helt så här hungrig igen. Roligt. Eller igen vet jag inte men. Jag är det i alla fall. Hinner vi? Ja, absolut. Jag har inte varit här borta så mycket tror jag inte. Så jag tänker att jag tar en hacka här nu. Och nu glömde jag lämna av mitt järn. Så jag är ju så himla bra alltså. Ja. Det glömde jag. Och det, ibland glömmer man saker. Det gör jag nu. Men ja, idag är det fredag. Woho. Skolan börjar snart. Om 3 dagar för mig. Riktigt hype. Nej, men det... Så är det. Nu lägger vi vårt järn här då. För det är ju lite onödigt att ha på sig. Vi kan ha lite på oss. Det kan vara bra att ha. Om man ska göra en hacka eller någonting. För trä har vi också. Det är skitbra. Nu ska vi gå ner igen. Och så ska vi kolla runt här lite nu. Alltså man vill ju gärna att man hittar någon till grotta här nu som går ner liksom. För vi behöver komma ner några steg till. Har jag varit här? I think so. Eller? Nej, inte säkert. Inte säkert hörni. Jaha, vänta, det går inte ner mer. Jaha. Ja, okej. Okay. Då förstår jag. här är lite lava ser det ut som. Det är så här, det har nog varit lava här och så har det runnit vatten på. Ja, precis. Och det är roligt. Nu ska vi se. Då måste vi komma upp här nu. Jag skulle vilja komma upp här. Där har jag lite järn. Okej, vi behöver... nu ska vi se, vi gör så här. Vi bygger oss uppåt. Det kan vi inte. Det var lite sten i vägen. jag vill gärna komma upp här nu. Frågan är hur? Något sånt kanske. Ännu mer sten uppe här. Stabilt. Nu borde vi kunna ta oss upp. Så. Okej, okay. Wow. Där kunde man trilla ner. Ja, ska vi se. Finns det något här eller? Eller tar det bara slut? Det tar bara slut. Trevligt. Jag tror jag vill ha... Ta upp krutet, det behöver vi inte här nu. Facklor behöver vi. Okej, men då så. Då vet vi att vi har lava här. Då tar vi bort det. Frågan är ju... Dit in kan man gå. Det vill jag nog göra. Så. Tar det slut? Ja, det gör det. Vad roligt. Jaha, då fanns det inte så mycket mer här då helt enkelt. Wow. Här försvinner lava nu. Gött, där nere har vi redan varit. Lite onödigt att gå tillbaks kanske. Aj. Det är lugnt, det är vatten. Det var lite tur här. Okej, men ja, här verkar det inte finnas så mycket mer då. Då vet vi det. Har vi gått åt andra hållet? Där patrullerar han där uppe. Håller utkik efter människor eller något sådär. Ja, det är dit ner till min branch mining. Men här nere. Har jag varit här?
Jaha, det här går in. Jaha, okej. Okay. Jaha. Då så. Då vet vi det. Men ja, det tar slut här då. Eller? Här nere. Här nere kanske. Wow. Lapis och järn. Det tackar man inte nej till. Det kan vara bra att ha. Lapis lazuli behöver man ju nu för att en tjanta grej. Så har det varit nu ett tag, men förr behövde man ju bara XP. Däremot behövde man mycket mer XP. Så det är nice. Nu då alltså. Men ja, okej. Okay. Nu behöver man, alltså. Förr så var det så att om man skulle ha högsta enchantingen, då behövde man 30 levels. Nu behöver man 30 för att kunna få enchantingen. Men det går bara åt 3 åt gången. Men däremot behöver man ju lapis då. Men det är inte jättesvårt att få tag på det. Jag menar, det är ju, man får ju så himla mycket. Jag fick ju 20 nu på 3, på typ 4 block. Så ja, det är ganska bra. Men ja, jag tror inte det finns så mycket mer här. Så jag tycker att vi går nog ner i branch miningen här nere. Man kan inte trilla ner här, va? Nej. Och så kör vi på lite här. Vi kanske till och med ska ta ett annat håll, hörni. Så vi börjar på nytt liksom. Vi kör hitåt. Ibland kan det vara bra att byta håll så här. Och lite onödigt. Oh shit, där kommer vatten. Lite onödigt att köra nu här, men vi kör några block här nu åt det här hållet. Typ här. Och så kör vi på ett tag här nu med lite timelapse. Så ses vi när jag hittar någonting. Så let's go. Nu hittar jag någonting på en gång. För... Oh! Okej, okay, där var det över, ja. Jaha. Det var ju inte kul. För där förlorade jag... Ja, inte jättemycket egentligen. Men ändå ganska mycket. Typ allt jag har. Men... Jaha, det var ju inte så kul. Jag borde nog inte bära på en diamantacka. För det är farligt att vara en branch miner. Som ni kanske såg precis. Nej, det var inte kul. Men vi får väl ta och göra en... Oh, nej, just det, då har vi inte det här uppe. Ah, där skete sig. Mm. Det var inte roligt. Då får vi göra så här. Vi... Vi går ner till den här igen. Precis när jag skulle börja så kom jag till lava. Det är ju riktigt nice. Här har vi den. Jag tar lite järn och gör en järnhacka. 2 stycken. Ja, det är väl bara att gå ner igen. Och vi behöver nog lite mer järn. Eller stenhackor skulle jag tro. Har vi inte trä någonstans? Trä? Jo då. Ganska mycket trä egentligen. Vi har lite där uppe med. Då gör vi så här. Något sånt. Det borde räcka ganska länge här. Sten behöver vi med. Vänta, där. Nej, där. Okej. Okay. Alltså, wow, jag dog direkt verkligen. Det hann inte gå många sekunder. Har vi facklor? Nej, det har vi inte heller då. Nej. Men, jaha. Det får vi väl gå upp och göra då. Wow, alltså. Det där var inte bra. Nej, det var det inte. Men så kan det gå ibland, hörni. Och då är det bara att lära sig av det. Eller något. Jag vet inte. Jag ska nog inte bära på för mycket när jag är nere och minar. För jag menar, ja, ni såg ju hur det kan gå. ja. Men vi går ner igen och så kör vi. Ja, vi går ner och kollar i den här lava-grejen först. För jag menar, om det var diamonds där inne nu, då är det ju typ värt det. Nästan. Vi får la se. Alltså, wow, jag suger. Har jag inte redan varit här typ? Det känns som det. Wow. Jag tror det. Jo, men har jag. Alltså, vet ni vad? Vi kanske bara ska köra på här borta egentligen. Det är nog bäst. Hörrni, vi kör lite timelapse nu. Och så syns vi. Åh, vänta, här var lite järn. Nice. Men så syns vi när jag... Ja, när jag hittar någonting, typ diamant eller något sånt, så let's go, nu kör vi! Jaha, jag hann inte komma så långt här nu. Ja, men då så kör vi väl på här nere då. Vänta, har jag varit här? Jo, men det har jag. Eller nej, inte säkert. Ja, vi kör på här då.
Wow. Här var det en grotta, hörni. Den verkar ganska stor, så jag tycker att vi utforskar den. Här var det blommor med. Okej. Wow, lava. Vi är så här, vi börjar här i det här rummet. Lapis, trevligt. Ganska mycket. Fem, sex, sju block. Wow. Inte dåligt. Sen har vi lite järn här uppe. Det är också bra. Det var tur att jag lämnade... Oh, guld också. Det var tur att jag lämnade av med allt som jag hade innan jag dog. För det hade inte varit så roligt annars. Kan jag säga. Lite surt att jag förlorade... Lite surt att jag förlorade diamantpickan, men alltså... Den är inte jätteviktig egentligen. Jag är redan hooked obsidian typ. Så, vänta, jag lämnade väl av obsidianen. Jag hoppas att jag gjorde det i alla fall. Annars blir det lite jobbigt. Jag tror jag gjorde det. Men här då? Om vi gör så här. Bygger oss utåt lite. Kan vi få någon diamant kanske? Jag ser inget här så förmodligen inte. Men ja. Då ska vi se. Kan jag få lägga ut en block? Tack. Har jag inte typ varit här kanske? Det är ganska nära där vi var innan menar jag typ så. Nej, det är, nej. Då så. Fast jag vet inte om jag vill gå uppåt nu för sig. Jag kan väl kolla lite. Vänta, var den? Jag tyckte jag såg en fladdermus. Här är det mörkt. Okej, det går ner sen igen här. Förmodligen till samma rum som innan. Och här, ja, det är lite järn här, men mer så vet jag inte om det. Yes, då ska vi se. Alltså jag vet inte om det här är så kul att se på, för man, eller alltså jag vet inte. Men jag gillar att mina, så jag kommer nog göra det i många avsnitt liksom så här, men jag hoppas att ni tycker att det är kul att se på, kanske. Nu ska vi se. Det vore kul om man hittar något coolt. Nu gjorde vi inte riktigt det. Vad kom, vänta, här är något. Jaha, det var trevligt. Här går det också lite. Alltså grejen är att man vet inte riktigt vart man ska gå liksom. Det är så mycket, så många olika vägar att ta ibland. Men nu verkar det ta slut här så det är väl nice. Vi är ganska högt uppe nu, 32, så vi kommer inte hitta diamanter här uppe riktigt. Hur mycket järn har vi? 42, wow. Det gick snabbt. Men nu går vi neråt här. Vi får nog byta en stenhacka snart. Nu! Nej, nu! Nej. Nu kanske. Nej, okej. Visst. Nu ska vi se, var kommer vi nu då? Guld. Trevligt. Alltså, egentligen behöver man guld till något typ. Det är väl nice att ha typ, men klocka kan man göra. Vissa redstone-grejer, antar jag. Här nere då. Lite lava. Ska vi helst inte gå ner i. Här då. Det verkar ta slut här, så nej. Okej. Trevligt. Då går vi upp igen. Helst utan att bli brända. Här då. Här då. Lapis. Direkt, typ. Först lite järn. Det gick sönder. Tog en stund. Sådär. Nu ska vi se. Inte kan man tugga? Jo, det kan man va? Ja, det kan man. Det visste jag faktiskt inte. Eller jag hade det i bakhuvudet såhär, men jag var inte helt säker. Men det gick. Då vet vi det. Nu ska vi se. Ja, jag skulle vilja stänga av den här. Kan vi göra det? Kan vi hugga det här järnet lite enklare kanske? Eller? Nej. Vad är det där? Det slutar inte ens. Nu? Alltså det är så konstigt i det här Minecraftet på Switch. För jag menar, även om man hugger bort källan liksom så fortsätter det rinna typ. Nu med. Vad ska jag göra? Där? Där? Det är super weird alltså. Det tar inte slut. Ja men, kolla! Var börjar det då, eller? Det här är super weird. Här är det stilla.
Det här är ju jättekonstigt. Där. Där. Nu. Wow. Det är konstigt. Jag vet inte om det bara är på Switch-versionen eller, alltså, eller det är ju Bedrock-versionen, jag vet, men alltså, jag vet inte om det är så på Java-versionen med nu. Om de har ändrat det bara, men jag bara märkte av det här i alla fall. Så, lite konstigt. Förr kunde man ju bara ta källan och så är det klart liksom. Men nu får man typ lägga ut block lite överallt. Man kanske får sån hink. Det kanske är så, de kanske har gjort det så liksom typ. Jag vet inte. Det är ju ganska värt. Oh, nice! Diamanter! Men de kanske har gjort det så att man måste liksom ha en hink typ. För det är lite mer verkligt. Jag menar, du kan ju inte riktigt ta bort vatten i verklighet eller verkliga livet genom att sätta en sten på det. Det funkar ju inte riktigt liksom. Men ja, det kanske är så, jag vet faktiskt inte. Men nu hugger vi bort järnet här. Vi ska se. Nu ger vi järnet. Ja, eller vi tar järnet snarare. Nu ska vi se, vad är det här? Mer diamanter? Frågetecken. Please. Diamanter. Jag tror inte det. Redstone, ja, nästan. Det är ju... ja, också bra. Vi orkar inte ta allt. Eller jo, kanske. Nej, det var för mycket. Nu ska vi se. Kol. Och nu går det bara uppåt. Är det guld jag ser där uppe? Ja, det är det. Det är en spindel. Tjena. Snart får vi... oh shit, där rann den ner lite grus. Så kan det gå när det inte har... alltså det är konstigt med gruset alltså. Det är i luften, men alltså, så fort man hugger något jämt där så bara rasar den ner. Är det spindeln nu? Oh my god, tjena! Please dö. Tack. Nu ska vi se. Lite mer guld. Okej. Okay. Alltså är det så mycket mer här uppe nu? Jag känner att det kanske är typ... det fortsätter här alltså. Kommer jag hitta tillbaka sen? Det är frågan. Alltså jag känner att jag är så högt upp nu. Och... Okej. Och jag vill ju gärna hitta tillbaks. Så jag känner att jag går nog tillbaka nu. Innan jag kommer för långt liksom. Jag bara tar det här järnet. Jag känner att det kan nog vara smart. Eller... man vill ju fortsätta, men nej, vi backar. Någon gång måste vi gå tillbaka och det börjar närma sig slutet nu här på avsnittet. Eller jag vet inte riktigt vad tiden är på just nu för er, men jag skulle kunna tänka mig att den är på 25 eller något. Never redstone. Det gäller att följa sina facklor. Och det är jag väl hyfsad på. Vi får väl se om vi hittar tillbaks. Jag tror om jag går tillräckligt långt bak här nu så tror jag att jag kommer komma fram till en... att jag kan välja en annan väg. Där var det igen. Tyckte jag såg det. Typ här eller? Nej. Det här är gott. Vi får bara fortsätta upp här då. Ja, så var det. Jag gick upp först lite och så gick det ner sen. Så snart här kommer nog... vänta, var det här uppe? Ja, det var väl här jag gick upp. Ja, just det. Och så går vi ner nu igen då. Nu ska vi se. Här nere vill jag gå. Nu ska vi se. Vad kan det finnas här? Lite järn. Det tar vi. Alltså undrar hur mycket järn vi har nu. Vi har tagit väldigt mycket känns det som. Jag tror jag har typ 2 stacks nu. Ja, 1,5. Men. Ja, det är ganska mycket. Wow. Alltså om jag hade dött här. Då hade jag blivit lite tilt tror jag. Men nu dog han som tur var så. Ja. Ska vi ta den? Yes, det gör vi. Det var nära. Och det är inte så roligt. Men vi överlevde. Så, yeah. Kommer det funka nu? Ej, det funkar det. Nice. Nu ska vi se här. Lava igen. Det är ju roligt. Nu ska vi se. Ser vi någon diamant här eller? Inte riktigt. Vi ska se. Vi får väl inte backa här. Inte jätteroligt. Man vill inte trilla ner liksom.
Nu ska vi se. Där fortsätter det lite. Så jag tänker att vi gör så här. Och så hoppas vi att vi inte trillar ner. Typ om det kommer något skelett nu. Det skulle vara lite tråkigt. Men ja, vi ska se. Vi gör så. Okej. Då gör vi en väg här. Här då? Alltså jag ser ingenting där. Så jag tror vi går tillbaks. Jag ser inget där borta heller. Så. Där ser jag lite redstone. Men det kan vi skippa. Faktiskt. Här var lite mer redstone. Och här har jag varit innan vet jag. Här är min väg. Precis. Jag vet inte att det här. Det kan vi väl ta. Det var för att hitta grottan. Skulle jag tro. Men yes. Vi kör på lite till. Känner jag ändå. Alltså shit så mycket järn. Det är ju skitbra här. Så. Okej, har vi gått hitåt? Nej, det har vi inte. Det hann vi aldrig göra. Så det gör vi nu. Den vill jag ta bort. Så. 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 Nice. Är det någon bra här nu eller är det bara järn? Ja, järn är också bra i för sig. Men tänk om det kan vara något blått. Inte lapis tänker jag inte på då. Utan jag tänker lite mer på diamant faktiskt. Vi ska se. Här verkar det vara något. Det fortsätter jag liksom. Frågan är om vi kan få stopp på det här vattnet. Förmodligen inte. Här är mer järn. Vattnet liksom, ja, vi får väl typ göra så då. Funkar det? Så kommer det där istället. Så. Yes, det fixar det. Nu ska vi se. Den tar vi bort. Den här tar vi bort. Det kan vi göra. Här borde vi kunna ta bort. Ja. Sådär. Den här borde vi också kunna ta bort. Ja. Utan att bli brända vid liv. Det borde inte vara så roligt. Där inne är det lava. En creeper längst upp tror jag. Lite lapis. Det kan vi väl ta tycker jag. Nu var en stenhacka. Ja, det räcker nog sådär. Här då? Diamant, please. Nej. Det vill de inte idag. Nu ska vi se. Vad händer om vi går upp hit då? Kan vi ta oss förbi här? Nej, där tog min sten slut. Får vi göra så då. Här uppe då? Kan vi hitta någonting här uppe? Det är en ravin här nu. Wow. Tyckte det såg ut som att det var ett hål där typ. Ja. Nu går vi bort den här järn då. Och jag tror nog att vi får börja ta oss tillbaks nu. Eller? Jag vet inte. Det är svårt. Alltså det är väldigt svårt att veta vad tid, eller hur lång tid det har gått för er. Alltså det är ju nästan omöjligt att veta. För mig. För jag menar, jag har ju klippt så mycket. Eller ja, i början så klippte jag bort ganska mycket för att jag tog mina grejer liksom och sen har jag timelapsat lite i, inte jättemycket i och för sig, men ja. Nu ska vi se. Oj, där tog den slut. Vad finns här uppe? Något roligt kanske? En spindel. Tjena. Du dog snabbt du. Nu ska vi se. Alltså nu är vi ganska högt upp. Ja, 15. Det är inte jätte dåligt egentligen. Okej. Okay. Frågan är om det finns någonting mer här nu. Liksom om det är värt det. Jag har ingen mat. Eller jag är hungrig. Vi får äta lite. Så. Enderman. Då tycker jag att vi vänder nu. Jag vill inte förlora mina två stacks igen. Helst så vill jag behålla dem. Så jag tycker att vi går tillbaka nu. Försök i alla fall. Nu ska vi se. Var kommer vi från här borta va? Här typ. Upp hit. Borde jag inte se min... Jo, där. Okej. Okay. Ja, vi får väl gå tillbaka nu då. För jag ser ingenting mer här riktigt. Jag får väl fotet åt här någon gång. Typ. Så. Vi kan sa något så vi kan ta oss upp.
Egentligen borde vi ju typ göra en väg härifrån till den andra minen liksom. Det känns lite som det. Vi kan ju göra så. Eller ha liksom typ något sånt här bara. Så vi inte kan trilla ner här med. Det vore ju lite tråkigt. Något sånt. Ish. Jag vill nog göra så här. Jag vill inte trilla ner här. Nu ska vi se. Var börjar min... Ja, det är här. Okej. Då gör vi så här med. Aj då. Så. Ja, då vet vi att den vägen går dit liksom. Ja. Då tar vi oss tillbaka. Då kan vi göra så här. Hoppa lite också så det går lite snabbare. Ja. Då så. Då klättrar vi upp här. Och så lägger vi in vårt järn i ugnarna. Och så avslutar vi. För nu har det gått nästan 50 minuter. Och det måste väl bli tillräckligt tycker jag ändå för ett avsnitt. Även om jag klipper bort lite. Men yes. Då så. Imorgon är lördag. Då blir det New Super Mario Bros. Wii. Det kan ni se fram emot. Yes, det är bra för jag är lite hungrig nu så vi kan äta på tårtan också. Vänta, vi gör så här. Vi lägger in det här. Och sen så här då. Ja. Jag tycker ju att vi borde gå ner nu och lämna av oss lite också i här i förrådet. Det borde ju gå tycker jag. Vänta, värdesaker. Det har vi lite på oss. Lite sånt. Och lite sånt. Ja. Lite redstone här faktiskt. Sådär. Och just det, diamanter fick vi med. Alltså nu har vi 20 diamanter ändå. 23 om vi räknar med hacken. Som försvann. Eller som jag tappade ner i lavan kan man väl säga. Nu ska vi se. Ja, jord. Lite onödigt. Alltså det är bättre om vi tar jord nästan härifrån. Så vi har lite på oss liksom. Jaha, men då så. Om ni gillade videon får ni gärna trycka på like-knappen. Så ses vi helt enkelt då i nästa avsnitt. Och vi ska fortsätta på denna lilla världen. Så nu tar vi ett bett här. Nice. Och så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!